Scare prank of the year. Hon kommer bli så jävla rädd. Jag står här nu med Bellas lärare. Här nu. Alltså Bella kommer bli skiträdd. Bara att du filmar nu, för att om ni inte undrar varför jag inte är med i videorna så är det för att jag ofta håller på med sånt här. Kanske inte bra reklam för Andreas. men det var inte det jag skulle säga. Va? Jo, det var exakt det jag skulle säga. Ingen tvättar så bra som du, Katrin. Ingen viker tvätten så bra som du. Var är Bella någonstans? Hon är på läger. Och vad betyder det? Att vi är Bella-fria. Ja, men, inte bara Bella-fria, men vad betyder det mer? Jag vet inte. Det ger ju en öppning för att scare pranka Bella. Så Bella är på läger just nu med hela sin nya klass och en annan klass. Och det roligaste är att jag har pratat med hennes lärare. Och hennes lärare tyckte att det var en skitbra idé att jag skulle åka bort till lägret när det är mörkt, när det är natt, när alla spökarna kommer fram. Och så ska man skita ner henne. Bara henne, inte alla andra. Det kanske blir att man får med någon extra på köpet. Vad ska du göra för att skrämma dem? Men det är det jag menar. Så att jag tänkte att innan vi fortsätter den här videon så glöm inte att prenumerera och lägg tummen för den här videon. Jag tänkte 3000 likes så kan vi göra fler scare pranks. Och sen tänkte jag så här, Halloween börjar närma sig. Vad har någon bra idé vad vi kan göra på Halloween? Så ta och kommentera. Halloween. Halloween. Vin. Halloween. Hall och vin. Så gör det så sätter vi igång den här videon. Just det. Innan pappa prankar mig, glöm inte att lyssna på vår låt Känn och Känna. Kör. Tjena, tjena! Varmt välkommen hem till familjen Kombe och Elise. Jag har redan frågat mamma, jag frågar dig också. Var är Bella? Vet du inte? Va? Skola. Bella är på läger. Hon ska sova borta en natt. Och du vet, när man är på läger så brukar man ibland berätta lite spökhistorier och lite sånt här. Och sen ska man sova någon annanstans ju. Du sover inte hemma ju. Hon ska sova med sina nya klasskompisar. Och vet du vad pappa kom på? Att jag ska åka dit och skrämma henne. Skrämma? Scare pranka Bella. Ska jag men vet du vad du ska få beställa? Vad jag ska ha på mig? Okej. Okay. För att du vet ju vilka masker vi har hemma. Om jag ska ha på mig typ clown eller något sånt här. Va? Nej, jag vet inte vilka masker vi har hemma. Nej, men vi kan säga. Om du hade blivit skrämd. Vad hade du blivit rädd av liksom? Spöken. Spöken? Ska jag vara ett spöke då? Oj, jag kan ha helt svartklädd. Och vara en rånare. Kanske. Nej. Som jag ska kidnappa henne. Nej, jag är rädd för alla spöken. Du är rädd för alla spöken? Jag är rädd för clowner, jag är rädd för spöken, jag är rädd för vampirer, jag är rädd för allting. Men det är ändå rätt intressant. Kan inte ni slänga en kommentar vad ni är rädda för? För att jag är inte rädd för jättemycket. Om man kollar för Katrin så är hon rädd för spindlar. Och det är du också. Det är ju alla här hemma är rädda för spindlar utom jag då. Och jag får alltid plocka dem. Jag har ju den här clowndräkten från förra. Men den har hon sett. Men det kan ju du ha ändå. Ja, kan jag ju säga. Vi ser ut i den. Vi ska se vad vi har på lagret här uppe. Så går vi upp och kollar på vinden, okej? Okay? Vi ser vad vi ska ha. Hallå alla spöken. Hoho! Alltså här uppe. Alltså kommer någon att skrämma här nu så kommer det skiträdd. Halloween-grejerna. Halloween. Kolla. Den här ska jag med mig. I värsta fall. Om jag inte hittar något annat. Saken är så här. Och Bellas lärare tycker att det här ska bli skitkul. Han är så jävla underbar, Bellas lärare. Men ja, det är klart vi ska göra det. Han är nog mer taggad än vad jag är. Okej, okay. Jag har precis snackat med hennes lärare nu. När jag trodde det blev bäst att komma ska jag vara mörkt ute. Han bara, det ska vara säng. Klockan 21 och klockan 22 ska du sova. You wish. Han menar ju att det kommer inte vara mörkt ute då. Måste vara innan 21. Jag lurar ut henne i så fall. Jag pratar en och en för att vilseleda situationen. 20:30. Om... jag gömmer mig någonstans där han typ ska snacka med dem så fall en och en. Så kan jag slänga upp en extra kamera där han är. Så han börjar sitta där, ja hur går det, har gått idag så här. Och sen så måste han gå och typ hämta vatten eller något. Jag kommer snart stanna här. Och det är då jag börjar göra lite ljud. Och sen hoppar jag fram och skrämmer mig. Det kommer bli så jävla bra. Okej, Elise, vilken mask tror du Bella blir reda av? Den där,
Den där eller den här? Vilken mask tror du? Den. Den. Ska jag ha den? Okej. Okej. Ta den. Ta den. Så då kommer jag skrämma Bella så här. Ja. Jag vill tagga på riktigt. Oink, oink. Om man har fått komma så kan jag till exempel säga att jag vill börja prata lite enskilda samtal. Så kan jag gå ut medan du kommer. Gå ut med en person, sen med nästa person. Och ja, och så när ena personen går ut så hoppar jag in. Och sen så finns det någonstans där jag kan gömma mig. Placera typ en GoPro, alltså de är ganska små, någonstans i rummet. I matsalen. I matsalen blir perfekt. Hur ska jag kunna ta mig dit på lätta sätt? Akta nu så att ungarna ser dig. När du är på väg hit så ring mig. Ja. Då kan jag lotsa dig in i köket så att ser de andra damen där det är många som följer här. Ja, precis. Om de känner dem igen dig, då berättar de för henne direkt. Ja, precis. Så jag tänkte jag kan ställa bilen en liten bit bort i så fall. Men jag kommer ta Katrins bil, för Katrins bil har inga loggor, familjär kombi-loggor. Så jag kommer ta Katrins bil, den är en vanlig svart Volkswagen Passat liksom. Jag ställer mig ändå lite längre bort, bara så att jag kan smyga in liksom. Så, finns en parkeringsplats precis här bredvid i en skogsdunge. Okej. Okay. Där är bara bilar parkerade. Ja, och där hänger inte de ju. Hit in kan du komma även efter 9 när barnen är på sina rum. För jag kan säga att jag vill prata med dem här i köket. Ja. In, så kan jag kalla ut någon först och nästa. Ja, så det ser konstigt ut. Ja, precis. Ja, vi ska bara göra en utvärdering hur det har varit idag. Snacka lite enskild så här, hur det har gått under dagen och så här. Fan, det kommer bli så jävla roligt. Så det fixar jag. Jävla bra. Ja. Det gjorde så jävla roligt. Siktar jag på var där då klockan där typ 9 liksom. Gör du det? Ja, det blir skitbra. Ja, det gör vi. Sa vi. Hej. Ass! Detta kommer att bli Scare Prank of the Year. Och då har vi inte ens börjat Halloween nu. Åh, fy fan. Hon kommer bli så jävla rädd. Oh my god. Hallå! Oj, jävla! Har du... Nej. Nej, jag trodde faktiskt du hade det. Så har du någon äcklig mask? Robert, är inte jag? Nej, du är äcklig som du är. Det är naturligt äcklig, men jag menar... Vänta, jag blir grannar med dem. Flyttar snart till det huset där borta. Vill du höra värsta grejen? Ja. Det här måste du vara tyst för Bella. Nej, ja, Robban har ju den som har haft Halloween. Jag kan låna Robban annars. Robban är rätt skrämmande han också. Men du får inte säga något till Bella nu. Ja, precis. Jag vet att ni snappar varandra. Nej, men för han ska liksom hålla på och alltså, ta och snacka med en och en i matsalen. Och där finns tydligen en död vinkel. Sen ska han bjuda in henne, alltså, så är han då så komma. Och sen så ska man också bara hämta någonting. Så ska jag sticka henne iväg. Och sen står jag bakom och så skrämmer jag henne. Ja, idag. Hon är på läger nu ju. Ja, i Höllviken. Ja, men klockan 9 ska vara där. Då ligger man och sover. Nej, men de ska ju vara samlade i sitt rum alltså, klockan 9. Alltså, vi är vuxna. Ja. Nej, jag ligger inte och sover. Då sätter jag mig och jobbar. Då sätter jag mig och jobbar. Visst är det en bra, rolig idé? Ja, faktiskt. Vad fan vill han nu? Hej. Hallå. Hej. Har du någon mask? Jag kan låna dig någon äcklig mask. Jag har en mask. Har du det? Men det är din som du hade förra året? Ja. Vad fan är de då? Den ska skrämma. Alltså, vill du höra så gärna? Jag kan säga, nu har ni hört det innan så jag kan spela förbi här. Så jävla fan! Finns hon fortfarande? Ja, hon är på läger i Höllviken. Jag hämtar masken. Vad fan? Den här. Den här är ju perfekt ju. Den har inte hon aldrig sett mig. Nej. Den här. Men vad är det du sa? Nej. Du kör bilen hem. Jag bara, ja. Har du kört, Lucy? Ja. Wow. Lämnade mamma i skogen och bara, ja. Den är perfekt, den här masken va? Nej. Va? Nej. Det är väldigt. Ja, men så här är det, Liz. Bella vet ju att jag har den masken ju. Jag kan inte ha den masken om hon redan vet att jag har den. Eller hur? För då vet hon inte riktigt att det är jag. Den har jag aldrig haft innan ju. Den är Lucas. Eller hon är Lucas, ja. Okej, helt svartklädd. Och sen tar jag upp kapuchongen. Masken på. Okej,
nu ska vi sticka. Och för att inte det ska vara för obvious så tar jag inte Arkombi-bilen utan jag tar, eller tar inte Arkombi-bilen utan jag tar Katrins bil. Där, den är ju vanlig svart Passat liksom. Alltså, nu sitter bilen på väg. Kolla här, jag vet inte om ni ser det. Den lilla pricken där uppe. Där uppe. Är månen. Och den lyser lite riktigt så här spökigt. Som det ska göra när man ska bli skrämd. Alltså jag är så sjukt nyfiken att se hur det här kommer att gå. Katten, det är dags nu att slänga en kommentar om ni tror Bella kommer att reagera. Så gör det i så fall nu. Ska vi se här hur hon reagerar. Jag har ungefär 20 minuter. Ja, kör dit då. Okej, nu är vi här om en minut. Jag tror den ligger här. I närheten. Det ska vara längst ner på denna gatan. Den jävla Bobbe som jag. Hallå, kom. Fick vi gömma oss här? Kom. Jag står här nu med Bellas lärare här nu. Så det är han som har kommit på alltihopa. Nej, det var ännu bättre. Nej, var, jag skojar ju och bara sa att ja, men ska vi skrämma Bella? Liksom? Vi skulle skrämma Bella. Ja, men det är klart vi ska. Ja, klart vi ska. Och sen ringde han mig, men klart vi ska det. Vi skulle skrämma ännu fler. Det är bara början. Hon har precis börjat sjuan liksom. Absolut. Första terminen är inte ens sluten. Och det här har redan börjat. Hon har det ska sluta om 3 år. Ja, precis. Hon kommer helt skärande. Just nu så skulle han bara kolla. Så man ser alltså. Just nu skulle han bara kolla läget. Så att alla har gått in och sånt där. Alltså Bella kommer bli skiträdd. Så ber jag om ett glas vatten. Ja, precis. Inte upp kameran där du tycker. Jag kan stå där på den. Ja, ja, absolut. Vi kan flytta på det också. Ja, ja, precis. Så kan vi bara göra så. Så. Så där, ja. Ja, ja, jag ser. Ja, okej. Okay. Ja, men perfekt. Perfekt. Ska vi prata lite? Ja. Hur kan du notera just då? Ja. Jag tänkte att jag kallar in Bella här. Ja. Vad säger du om det? Ja, men det är bra. Så Bella sitter där med ryggen mot. Ska hon titta med ryggen? Ja, precis. Ja, okej. Okay. Tjena, Zacharias vet. Det är Bellas kompis. Bella, jag gör det. Men Bella vet inte. Nej. Nej, hon vet ingenting. Då sitter hon med ryggen. Då sitter henne med ryggen mot här. Ja, precis. Och så säger jag att jag vill dricka vatten. Ja. Jag kommer att bli sådär lite. Ja, precis. Men hur mycket måste jag tända i rummet till dig? Nej, men det här på, du kan nog tända den lampan som var tänd innan. Det som var tänd. Ja, ja, precis. Så? Så. Ja, det här blev perfekt. Och du, Bella, det är Zacke som kom på den idén. Frågan är vad sätta lägga kameran på bra sätt. Men jag tänkte bara sätta för den så den är lite dold. För hon vet ändå hur en kamera ser ut liksom. Ja. Alltså det här blir skitbra. Blir det? Ja, det här blir skitbra. Jag ska bara se här hur... Tror du Bella kommer att bli redo? Ja. Ni har skrämt upp henne också nu, eller? Jag ser, hon kan inte... Nej, det gör hon inte så bra. Där blir hon bra. Där blir hon bra. Sitter hon bara bakom bordet där så blir det perfekt. Ja, bakom bordet i hörnet där, sa vi. Ja, precis. Jag ska bara se här så inte hon... Du vet ju hur den här ser ut. Hon har varit med om detta innan. Ja, okej. Okay. Jag kommer att dölja lite i taket också. Om jag gör så här. Titta på kameran nu. Men den, jag får inte, den här ska inte lycka. Det är nog jävligt. Ja. Om hon sitter i hörnet. Ja, om hon sitter där så får jag ser bordet till dig. Sen kommer ju pinnen. Ja. Så jag kommer inte se din rumpa då. Nej, det är bra. Men det är helt okej. Okay. Men hon ska sitta där. Ja, där kommer hon synas perfekt. Ja, perfekt.
vi pratar om det nu när du kommer in här. Stäng dörren. Fan vad det är kallt. Slå mig ner här. Du börjar liksom hosta lite grann, precis som att börja förbereda lite på att jag har lite och har nu fått något i halsen liksom. Blev du rädd? Ja, alltså jag bara, alltså är det, vem är det? Jag fattar att det inte var du, men sen såg jag på shortsen att det var du. Shortsen, jag ja, eller de här byxorna. Ja, okej. Varför är du här så sen? Vad tror du? Ska du skrämma mig? Ja, precis. Alltså, åh, fan. Bella, nu får du gå upp på ditt rum. Åh, natti. Natti, du vet att jag älskar dig. Kunna, Bella. Spring igen nu. Kunna. Jag ska hem. Mm. Jag kom bara hit för att... Till pappa. Ja. Inte till mamma. Nej. Skulle du inte snacka med mig? Nej. Så mycket att berätta har jag. Har du så mycket att berätta? Bella, trodde hon hade gjort någonting på riktigt då? Det räcker ju. Det är ju det jag sa till dig. Det ska ju bli allvarligt. Ja. Det är allvarligt. Ja. Jag har inte glömt min kniv. Är du klar? Jag är klar. Bra. Då snyggt. Går vi. Då går vi. High five på den. High five på den. Så jävla bra. Ja, fan, det gjorde vi bra. Det gjorde vi riktigt. Fan, det är ett riktigt dream team. Ja, verkligen. Kul att du kom ut. Fan. Ja, men det var roligt. Ja. Det var roligt att göra något annorlunda. Och det är kul att du är så rolig. Alltså, du verkligen vill göra sådana här saker också. Det är... Ja, men vi har ju sagt till dig att vi är lika crazy båda två. Hade det varit något normalt med oss hade alltid varit skitbra. Allt som har med normalt att göra är ju sjukt tråkigt. Eller hur? Ja, nej, nu ska jag åka hem och sova. Det tycker jag du gör rätt i. Tack så hemskt mycket en gång, du. En gång. Allting, fan vad skoj detta var. Ja, det var roligt. Det kommer fler tillfällen, Bella. Bara lugn. Yes, och nu är vi hemma. Ja, men nu är vi hemma. Det har gått ett par dagar. Ja. Har du hunnit återhämta dig? Ja. Det har du. Okej, blev du rädd? Ja, lite faktiskt. Lite faktiskt. Du menar att jag kan bättre kanske? Ibland, okej. Okay. Ja, det är upp till det. Upp till mig. Vi vill ha därför nytt, okej. Okay. Glöm nu inte att ta och lyssna på vår nya låt. Tjena. Och ta och lägg tumme upp för videon och bli en del av familjen. Kom och prenumerera kanalen så ses vi i nästa video. Så, hej då!